2258 eller 51 år, Tony Matti 2B Civux. B ska vi gå igenom. Okej. Rutan ur 4x minus x är därmed 3 är lika med 0. Om vi tar därmed x där, så tar vi 3. Därmed x där, så tar vi 3. Så har vi bara 4x. 4x. Den är 0, den är 0. Har vi bara x minus 3. X minus 3, jo. Om vi tar kvadrat till båda led, så har vi 4x. Är lika med x upphöjt till 2. Subtraherar med 2 gånger 3x är 6x. Addera med 9. Om vi tar minus 4x där. Minus 4x. Så har vi 0. Är lika med x upphöjt till 2. Minus 10x. Addera med 9. Jag kan väl använda PQ-formeln den här gången då. P är negativ 10. Q är positiv 9. Så att x är lika med negativ 10 dividerar med 2. Adderar med. Subtraherar med. Negativ 10 dividerar med 2 i kvadrat. Minus 9. Så jag ska ta bort den där punkten där. Så att ni blir inte förvirrad. Så att x är lika med 5 plus minus roten ur. Vad blir det? 25 minus 9 är 16. Så att x är lika med 5 plus minus 4. X sub 1 är 9. X sub 2 är 1. Där är vi klara. Och titta om vilken av dem som är roten. VL är lika med HL, eller höger led. Då har vi roten ur 9 gånger 4, eller 4 gånger 9. Det är ingen betydelse, men jag vill bara göra det i ordningen lite där. Ja, minus. Minus 4 är minus 9 plus 3 är lika med 0. Är det en fråga. 3 gånger 2 är 12, är 6. Det är 36, ja. Minus 9 plus 3 är lika med 0. Då är den 0 är lika med 0. Ska vi titta det andra. X är lika med 1. Så har vi 4 multiplicerar med 1. Minus 1 plus 3 är lika med 0. Så har vi 4, det är 2. Minus 1 plus 3 är lika med 0. Det är aldrig lika med 0. Så vår root är 9.